Inför valet i höst så visar vi här på Nyhetsmorgon reportageserien Hela Sverige. Det är några av våra profiler som har åkt runt för att träffa människor som bor där och höra deras berättelser. Och den här gången så är det Frida Nordstrand som åkte tillbaka till sin uppväxtstad Sandviken. Där bor ungefär 39 000 personer som kommunen styrs av en koalition mellan Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centern. Två andra kända personer som vuxit upp i Sandviken, det är Malena Ernman och Thomas Ledin. Frida har träffat eldsjälar i Sandvikens IF som jobbar för alla barn och ungdomar att de genom idrott ska få en meningsfull fritid. Jag mötte idrottens stora stjärnor på arenor över hela världen, men det var här allting började för mig. I Sandviken, Gästrikland. Och Sandvikens IF fyller 100 år i år. Och jag tycker att den största resan den har man gjort de senaste åren. Där man har gått från att vara en fotbollsklubb till att bli en förening för alla. Man driver bland annat ett socialt projekt som går under namnet Framsteget, där man genom idrott vill ge barn och ungdomar en meningsfull fritid. Och det här är något som jag verkligen brinner för. Hur man genom sport och rörelse och gemensamma aktiviteter kan fånga upp framförallt barn och ungdomar och ge dem tillhörighet och gemenskap. Barn och unga bör röra på sig så att pulsen höjs ordentligt minst 60 minuter per dag. Men bara 44% av alla pojkar och 22% av alla flickor når upp till det. De som sitter stilla allra mest är flickor i tonåren. Barn i familjer med högre utbildningar och högre inkomster rör på sig mer och spenderar mer pengar på idrott. Det är dyrare att idrotta i storstan än i mindre kommuner, men ändå idrottar betydligt fler barn i storstadskommunerna. Ett barns idrottande kostar familjen i genomsnitt 7000 kronor per år. På senare år har kostnaderna ökat kraftigt. Främst handlar det om extrautgifter för kupper, tävlingar och utrustning. Många idrottsföräldrar föredrar att betala mer framför att hjälpa till ideellt. Idrott ingår i de allra flesta barns uppväxt i Sverige. Bland 10-12-åringar är det 8 av 10 som idrottar minst en dag i veckan. Oh, här var det grejer. En vanlig dag på sportfritids. Och här får de alltså testa olika sporter? Ja, idag ser det ut att vara fotboll och innebandy och tennis och badminton och sådär. Så en annan dag kan det vara basket och andra sporter också. Och det här är en av de delarna som finns i Framsteget? Ja, det här är en av delarna, precis. Och det här är ju en det är lite för olika åldrar. Så det här är, kan man säga, för mellanstadiebarnen, sportfritids. Och medans boll och lek är för de allra yngsta och hälsan för de äldsta, så har vi hela spektrat och nattfotbollen däremellan. Så det här är en av 9 delar. Vad är det man vill åstadkomma med det här? Liksom? Framförallt så är det är rörelse. Alltså, hela Framsteget går ut på att få barn och ungdomar att röra sig mer. Må bra. Hälsa på alla sätt och vis. Så det, i det här fallet så hela konceptet med sportfritids, det är ju att de som inte längre går på fritids på skolan, som har blivit lite för gammal för det, de hamnar ofta hemma i soffan efter skolan med en telefon eller en iPad eller framför ett datorspel. Och vi vill att det ska finnas ett alternativ där man i 2 timmar efter skolan kan aktivera sig på det här sättet istället. Varför gör ni det här? Det är ett ganska enkelt svar på varför vi gör det här överhuvudtaget. Vi gör det för att vi kan. Det är egentligen det enkla svaret. Vi är en idrottsförening och vi gör ju det här till vardags, har jag alltid gjort.
på kvällar och helger och på fotbollsplanen. Och det här är ju precis samma sak, bara att det är för alla utan att det kostar någonting och på dagtid och när inte de andra aktiviteterna är igång. Så vi kan det här, vi organiserar för det här. Det är det här vi ska vara duktiga på och det tycker vi att vi är också. Så det känns så självklart och så är det ju jäkligt roligt. Vad har ni gjort idag då? Spela fotboll typ. Hela tiden? Hämtar man de som behöver och får köra hem dem, eller är det alla som åker med? Nej, det är de som har behovet som åker både hit och hem, och det behöver inte vara samma. Det kan vara några som bara behöver åka dit och andra hem och så vidare. Michael som kör den nu, han kör tills alla är hemma. Och då, alla kommer, kör intensivt, plockar undan, drar tillsammans. Det blir ju liksom en gemenskap i den grejen också då, antar jag. Ja visst, de är jätteduktiga. Jag tror att de, visst hjälper ni till att plocka undan allihop när ni är klar? Ja. Så håller du den där. Vad betyder nattfotbollen för dig? Nattfotbollen betyder allt för mig, eftersom jag kan träffa kompisar, spela fotboll och göra roliga saker. Det betyder allting. Allt jag har, allt jag brukar vara här. Om man inte har något att göra kan man komma hit nattfotboll och spela fotboll. Jag vill ha fotboll för då kan jag träffa mina kompisar och så kan jag hänga och träffa nya vänner. När ska jag börja? Se till när jag ska börja. Okej, vänta, jag måste tänka. Jag kommer hit för att spela fotboll, umgås med kompisar. När jag sitter still hemma och spelar datorspel så är det tråkigt. Så när jag kommer hit, du träffar mycket kompisar. Det är roligt här med mina vänner. Nattfotbollen betyder väldigt mycket för mig, för man kan vara här, man kan vara med vänner och det handlar inte om att vinna. Det är roligt att spela fotboll och hänga med vännerna här. Grabbar och tjejer, då kör vi igång! Bra, delar du i 10 lag då? Nattfotbollen, det ger ju våra barn och ungdomar en meningsfull aktivitet. Vi har ju frågat dem, vad hade ni gjort om nattfotboll och dansa inte hade funnits? De flesta säger att de hade varit hemma eller hängt i centrum. Vi vill ju gärna att de kommer hit, vi skapar en sammanhållning i Sandviken. Vi gör dem förhållningsregler de ska följa. Jag vet att det har uppstått väldigt många nya vänskaper här. Som 30 år kanske de frågar, hur träffades vi första gången? Jo, det var faktiskt på nattfotbollen eller dansen, vilket är väldigt häftigt. Men ni har öppet julafton, nyårsafton, jämt ska de kunna komma hit? Ja, vi har ju inte haft någon stopp alls sedan vi började. Kanske någon enstaka på grund av att Bessemarhallen eller Söderskolan har varit upptagen med något annat. Men vi har kört under min sommar, vi har ju firat nyårsafton här, julafton. Så vi kör ju oavbrutet, och en av anledningarna till detta är att de flesta som deltar i nattfotbollen och dansen, de kommer ju från vissa områden i Sandviken, de kommer från vissa socioekonomiska bakgrunder. Det finns ingen alternativ egentligen för dem. Nattfotbollen och dansen är kanske den enda alternativen de har just nu. Om du ser nu, det är ju många som sitter i publiken som inte spelar. De umgås här bara. Och för oss är det otroligt viktigt att även om de inte spelar så vet vi att de är här. De har en plats att umgås, träffa oss, träffa sina kompisar och så vidare. Så att även om man inte deltar i dansen, även om man inte spelar nattfotbollen, så umgås man, och vilket är väldigt viktigt för oss. Det måste ju finnas massvis också med stories. Alltså, ni lär ju känna de här barnen och ungdomarna, så det måste ju vara många stories som berör. Så är det. Det är ju, de här personerna, eller de här barn och ungdomarna har ju genomgått många saker i sina liv. Jag tror varenda person här har en historia att berätta. Och vissa har ju en del ohyggliga historier att berätta. Men jag hoppas att även de, när de är här, får ett andrum från sitt vardagliga liv, från skolan, från hemmet. Det finns ju en gemensam beröringspunkt. Att andrummet är nog för oss alla som är här. Vi i Sandviken ville göra någonting extra för de andra som kanske inte riktigt ville vara med i fotbollen. Så därför så kom vi på men dans då. Och kör ju... Ja, varje fredag. Men det betyder ju jättemycket. Alltså att se den här glädjen. Alltså, det som är med fotbollen. Att man bara rullar ut en boll och det är liksom gemenskap. Och det är liksom... ett världsspråk. Mm. Och när man dansar
kör, alltså musik är ju glädje. Mm. Och bara få uttrycka sig i dance moves liksom. Mm. Det är underbart. Mm. Ni måste ju få höra många som liksom det här blir ett hem för, som kanske inte känner en trygghet hemma. Precis, det är ju många av de här barnen som barnungdomarna som kanske inte har någon punkt. Mm. Och har andra familjeförhållanden eller inte alls. Och då känner de att det här är familjen. Mm. Nattfotboll och dans, det är familj. Känner du att det här gör en stor skillnad för samhället, för Sandviken? Utan tvekan. Jag tror det här är ett första steg in i ett socialt kontrakt som ett samhälle bygger på. Det här betyder väldigt mycket för de här grabbarna och tjejerna. Och för mig också. Ja. Tack för det, Sandviken.